till den här presskonferensen då AIK. Anders Fossi och Tora Jeremy Kullerson. Grattis till 3 poäng, Jeremy. Och din syn på matchen, Anders? Först vill jag gratulera till en bra match. 3 poäng till Mora. Jag tycker väl att vår insats var mindre bra idag. Vi hade väl egentligen problem, tycker jag, med farten. Våra första pass när vi ska sätta igång spelet. Vi tävlade inte tillräckligt idag, tycker jag. Vi tog inte den kamp som man måste göra. Sånt här är ju jävligt irriterande. Med Moras fart så tycker jag att vi kommer på mellanhand hela tiden och vi har liksom inget eget spel heller. Vi kan inte etablera någonting, så mycket handlar, tycker jag, om en lite för dålig inställning idag. Jeremy? Yeah, we're happy. As close to 60 minutes as we've had probably this year, and we got the start we wanted, and I think we kept pushing the entire game. I think third goal was big because we know they can score, and you know, this year we have been punished by not ending the game when we had a chance, and we respect their offensive ability, so we wanted to continue to push and not let up, and I thought for the most part we did. Real happy with the response also after we went after we gave up the first goal against. We got things under control quickly, and so that's important. You gotta, when you have an advantage, you gotta continue to push and not let a team back in the game. And if you compare the last two games, I think our third period was much better tonight or today, and so that's real positive. Vi gick ju, har gått lite mer på mål nu, och det ser vi, får vi också 2 mål där vi skymmer målvakten helt. Yeah. Lite, det var saknat tidigare. Well, we continue to talk about getting to the net. We want to get in the goalie's eyes and try not to let him see the release. And the other thing is, it's not maybe not the guy who's screening who ends up scoring. It's also the second guy joining. So we always want someone extra coming, and I think they did a good job today. Yeah. Frågor? Inga? Anders, sist du var här, då spelade vi också bra, men då stal ni poängen av oss. Så idag fick vi väl lite revansch. Ja, jag håller med dig. Båda de här matcherna här uppe tycker jag Mora har spelat väldigt bra hockey, så att och sist så hade vi kanske lite mer tur i att och inte släppa till lite enkla mål, och utan men ja, vi måste prestera mycket mycket bättre för att vi ska vinna här uppe. Så. Ni hade Tobias Eriksson med först han spelade match igår. Vi har haft sista matcherna, sista en och en halv veckorna väldigt turbulent med väldigt mycket folk in och ut och mycket juniorer. Vi har spelat med 8 juniorer och 5 juniorer idag. Så att Tobias kom in nu då, idag och anländer från Leksand. Så att det är väl inte det optimala kanske, men det är förutsättningarna. Och nu har vi en vecka på oss att samla ihop oss och få ihop styrkorna igen och få ihop de som ska spela inför de sista 7 matcherna då. Så att det känns ganska bra då. Jag hoppas att vi får tillbaka nu på måndag de som har varit lite sjuka och skadade också. Ja, är det någon ni vill framhålla annars i era lag, respektive lag? Nej. Yeah, well, Engvall, obviously, he did a real good job. Could probably pin the first goal against on him, but he more than made up for it. Skated really well and created for himself, and he continues to get better. So nice to see. I mean, up and down lineup, it's probably wrong to single anyone out, because I think we had a lot of good efforts today. Inga väl, då tackar vi. Yes.